Hemsidan aail.org försöker förklara varför profeten Mohammed, inte den profeten, ja den profeten, inte är pedofil. I korthet, Mohammed gifte sig med Hazrat Aisha när hon var 19 år gammal, inte när hon var 9. Länken till detta syns i bild nu, men det illustrerar ett mycket intressant religiöst dilemma. Kristna kan ibland betrakta islam med en viss avundsjuka. Till skillnad från Jesus så har Muhammed funnits på riktigt. Vilket ger en viss trovärdighet åt religionen. Men problemet är då att den existerande profeten lämnar spår efter sig i form av dokumentation som inte alltid är speciellt smickrande. Alltså den typ av dokumentation som Jesus befrias ifrån genom sin icke-existens. Muhammed fick uppenbarelser av Gud på väldigt kort varsel. När Muhammeds frestelser blev för stora hoppade Gud in till Muhammeds försvar. Detta gav honom bland annat en 9-årig hustru, vilket har fått islamistiska apologeter en anledning att ta till orda. AAIIL.org bjuder på citat som ger riklig refusering av kritiken mot profetens pedofili, totalt obesvärad av att bemöta de faktiska beläggen eller att styrka sin refusering. Precis som andra existerande profeter, som till exempel mormonernas Joseph Smith, lider Muhammed av att hans tillkortakommanden faktiskt finns dokumenterade och att det pinsamma skimmer som Joseph Smith, Muhammed, Ronald Hubbard och andra drar över sina religioner kan kristna lugnt ducka för. Deras gud har endast uppenbarat sig för analfabeter och deras profet förblir onåbar för vetenskapen.